2038, förläng 15, 1350, 13 femtiondelar ska vi skriva här. Ja, 13 femtiondelar. Så att nämnaren blir 100, så är vi, om vi förlängde med 2, förlängde med 2, så är vi 26 hundradelar. Då är vi klart med den. B. Hur många procent är 13 kronor av 50? Tar vi 13 av 50 så förlänger vi den med 2 som vi har gjort i A. Tar vi 26 hundradelar så får vi 26 procent.